Jag sköter dubbelkamerorna. Jag ska se om jag... Kroken då? Den ligger bakom Christer. Ser du nu? Är du med Kristoffer? Jävlar, han kanske var stor. Ja, det är jag. Jävlar, det var den du fick. Kom! Ser du Kristoffer? Ja, det är mun. Stora. Här har vi. Är du med? Ja, den där är fyra kanske. Nej. Han, det drog draget också. Fitta. Mitt bästa drag. Helvete. Men lika, det var ju sån som du fick, Erik. Ja, det var svart sån här. Vet ni vad det där blir? Det blir en kronjädda sen, tror jag det kallas. Om man får upp en jädda som har dragit kvar. Om den inte dör. Helvete. Inga drag kvar. Har du kastat bort 15 drag så förra här? Ja, men du, jag kan inte, små spinnare kan inte få såna jädda på. 15 stycken. Jag slutar av draget och linan hela skiten. Jag är lite tveksam till den här faktiskt. När man ska ta dem stora. Jag ska dra upp den direkt. Bästa är kroken. Ta ni jälarna och bara slita upp. Hugg kroken. Den här måste man sitta och placera och få upp på munnen när den rör sig. Ja, det är jävla instrument. Den här är bra sen när man ska väga ut, men jag landar ju alla utan att tappa en enda, men det är den i en båt. Ja. Nu blir det lite hotfull stämning här.